Men det värsta var nog inte egentligen hoten som var riktade mot mig. Helt plötsligt så kom det in... Men att du skulle bli knullad med någon soptunna? Jo, men det är hemskt som det är. Det är redan helt bedrövligt att jag skulle behöva sitta och läsa det. Att folk kan ge sig på en människa så... En enstaka människa. Jag kan inte fatta det, men när det kom in till att de skulle sprätta upp mina katter. När de gav sig på min intelligensbefriade mamma. Alltså när det blev såna grejer. När det spred sig till hur min sambo kan vara så dum i huvudet så att han bor med mig. Där började ballur. Det här var ju jag. Varför dra in min familj, min sambo, mina katter? Det var där jag tyckte det blev så jävla personligt.